Erik, det står en konstig bil på parkeringen. Ja, vad är det där för bil? Hallå? Hallå, hallå. Vilka är ni? Va? Vad gör ni på vår parkering? Jag känner att det är vi som har valt det bästa hattvalet idag. Det är så. Kan du berätta vad vi ska göra? Nu ska vi åka till lokalen och jag ska försöka inte köra in i den här bilen bara. Måns, ja. Kan du berätta varför vi åker med idag? För vi ska till Östersund och ha en show. Och då frågade vi om ni ville med och då sa ni ja. Precis. Vi gör vårt första pitstopp här vid lokalen för att hämta... Vad kallas det? Vi ska hämta utrustning för showen ni ska ha. Eldgrejer och stilter och så. Så. Hej. Nu filmar du. Timo, gör det coolt! En till Timo! En till! Tack för hjälpen. Hej hej! Det blev lite show. Tog en kameran? Ja, de tog kameran och gjorde lite våldtäkt. Jaha! Boom! Då bär det av. Åh! Nu kör vi pitstopp igen, nu får ni träffa resten. Hello! Hej! Hej hej! Oj, oj, oj. Jag är sexig bilrenare. In i bilen! 40 minuter senare. Ja, inte den blåa. Kan jag bära dig? Oj, oj. När börjar allting? Klockan 6 tror jag. Kvart i sex. Så ni börjar om en timme? 45 minuter. Ja, det var nice. Jag är hungrig. Vi strippar här. Oj, oj, oj. Nu händer det grejer. Är det någon nervös då inför... Jag vill bajsa lite, även fast det inte bajsnödig. Jag får skite. Ja, inte jag. Och det sprutade utanför. Ja. Jo, jag hade som kraft, så det var fint. Vi måste gå med stil. Ta en drönare där. Hörru, Tim, jag har händer som fötter. Äta något nu så att ni inte blir så sura. Enligt min egna professionella åsikt så skulle jag säga att de är ändå lite nervösa, tycker jag. Det kommer ju vara mycket folk. Vi får äta lite kex. Jajamensan, kex det är gott det. Börjar se bra ut, Måns. Det är lite stora bara. Tjenare, tjenare. Hej, hej, hej. Vad är det som hängde, sa du? Satan, looking good as usual. Tjena, tjena, tjena. Jag föddes så här. Måns och Elia, de kommer komma snart ut från dörrarna. Och resten, de kommer vara här på en platta mitt ute på snön. De har en ganska coolt nummer faktiskt. Kolla nu, baka toppet. Micke, kolla bakom dig. Där kommer de, långben och långben. Där är ju, fabrisarna. Det är alltid kul att vara med som eldvakt när man inte riktigt har så här... Jag vet inte vad som ska hända. Jag vet att jag ska vara med när elden går igång. Och vakta den. Sen vad artisterna och vad Lovisa har planerat att göra. Det blir bara spännande att se. Men jag har full tillit. Jag tror det kommer att bli som vanligt. Helt fantastiskt. Nu vart det lite pirrigt. Men det ska bli jävligt kul. Men börjar ni nu direkt när bussen kommer? De börjar. Måns och Elias ska gå runt lite och ge dem lite godis och lite så. Och så sen ska Elin och jag köra ett litet nummer. Ja. Nice. Sen blir det lite äldre. Så det blir nice. Har de fått något godis då? Nej, för den ligger där inne. Vi behöver godis. Skynda Sanna. Sanna! Har du godis? Ja, men... Någon som vill ha godis? Okej, nu ska vi gå och kolla för nu tror jag nämligen att de kommer starta med eld alldeles strax. Vad gör ni nu, grabbar? Nu ska vi köra fackla. Hur tycker du det går då? Tycker det går precis som det ska. Det är jättebra. Det är så, Lovisa. Full tillit. Hon vet vad hon håller på med och det känns tryggt och bra. Så jag njuter och är glad då.
åker med här bara. Det är roligt att alla, det är ingen som går in, alla nej, stannar bara. Det är sjukt, vilken publik. Och så alldeles stumma. Och det roligaste var, det stod många i publiken vänner som tog selfies på sig med den här i bakgrunden. Jävligt häftigt. Ser ut som en sån som bara såhär. De är så fina. Man får diarré av det här. Alltså man får diarré av det här. Det rinner, alltså sprutar. Kör vi då. Vad bra jobb du har gjort, Lovita. Tack. Jag blir jättestolt. Ni är otroligt duktiga. Så fantastiskt bra. Jag blir så himla stolt över Åre, vad Åre levererar. Och särskilt ikväll. Skitbra, får man säga så. Väldigt, väldigt bra. Satan vad bra gjort hörni. Ja, tackar. Det var askul bara. Jag var, jag var hyfsat nervös men det var skitbra. Det var super fast man brände upp sitt hår. Ja, du slipper ju klippa dig. Du är lite svart i ansiktet, Måns. Ja, det är inget jag har sett än men ja, det är jag säkert. Åh, oh, hon blir så jävla grov. Du fick så mycket applåder. Jävla mycket energi. Oh! Är du varm nu? Oj, jag är sjukt varm. Oj, oj, oj. Ja, men då bär vi av mot restaurang och så ska vi fira lite med en god middag. Vad ska vi äta då? Jag vet inte. Micke har det. Restaurant Pizzeria Athena. Här kommer vi. Vi ska invadera oss place. Cameraman. Well, thank you, sir. Tack så mycket. Jag ska tända dem på vindruvorna. Nu har vi faktiskt helt okej. Gurkorna. Fast det var hon du vill göra. Är det gurkor, tomater du kan äta det här? Och salladen. Kommer det upp allt? Nu får du med. Varför fick jag det här? Du får det hela. Men jag var bara lite en tomat. Tycker du om det här? Ja, det är grönsaker. Det är gott. Ta en till bit lök. Jag kan ta alla bitar. De flesta. Okej, okay, nu ska vi se här. Nej. Är det gott? Jag börjar grina. Okej. Nu ser det ut som du kan äta lök, eller? Nu. Nej. Den löken får minus. Vänta, det är baconlindad jalapenos. Oj, nu kommer rödingen. Alla är här vid bordet. Det var de som gjorde mordet. Jävlar så jag kom på en burn. Din mamma på pizza. Det var ingen burn. Vänta, Erik har blånt hår. Han slickar mina tår. Erik, ditt näshår är fint. Det är ganska cleant. Dina ögon är blåa. Dina öron är stora och feta. Jag tror de heter Margareta. Margareta var stor och ful. Och käkar mycket smul. Det här är peppar och salt. Tillsammans blir det valt. Det här är ett ljus och ett glas. Och det blir ett fat. Nej, det här är små blommor. Och de luktar som mormor. Det här bordet är vitt och stort. Åh, det är ganska smort. Det här är norsken. Han käkar mycket av torsken. Okej, nu tror jag de vill att vi ska gå. Norskar gillar snus fast han sniffar på en smutsig blus. Vad tycker du om dina barn? Det är inte mina barn. Idag. Ja, det sa jag. När det har varit såna här bra dagar, då vill man bara inte skiljas åt från dem. Men nu är dagen slut. Så glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Så syns vi imorgon.